Jo, jag har faktiskt inte lärt mig dem. Man gör med en mobil. Ja, det är lite historia här också då för er som nya. Ja, det börjar 2004. En unge fick en vision. Det är bättre att skåda där hemma. Det blev hans stora mission. Han skapar mikrobirding. Och Six blev med som kommun. Ja, vi var några stycken som tävlade. Och många var ute på span. Och BB var den som tog priset. För Bagge han vägrar fasan. Men 2006 hände något. Ett nytt face dök upp här hos oss. Vi anade inte i början vad Bernsbo var för koloss. Men han vann 26 och 7 och 8. Ja, han chockade alla förstås. Ja, han fortsätter och krossar allt motstånd. Liksom Nils Petter Nordtog min sand. Han har vunnit ett stort antal gånger. Ja, han är en gedigen guldman. Men någon måste stoppa den karen. För så här kan det ej för gå an. Vi måste stoppa denne man. Åh, vem kan hindra denne Nordtog? Vi måste samla Salleman. Vi måste stoppa, vi måste stoppa, vi måste stoppa denne.